Nu står jag bakom dig, Jakob. Där vill jag stå. Okej, det där är bra. Oh shit. I mean, okay. Daylight. It hurts. I mean, du behöver ha chilla lite, Jakob. Jag tror det. Jag var guld. Jo, men du behöver inte gå så jävla aggressivt när jag inte ens är level 2. Inte jag heller. Vem vill du döda först? Han som är väldigt aggressiv mot oss? Eller den andra? Båda, samtidigt. Helst 3 gånger. Jo, jag vet. Och den där, bara för att. Han är död. Basic attack, basic attack. Spring. Jakob, nästa gång snälla låt bli tills du har mer HP. Ja, det var en bra hook, men vad fan. Visst, du fick first blood, men ingen bra att lose, jag fick double kill. För nu kommer ligga jävligt långt före i guldren. Ja, jag vet, jag har haft den där också. På runor, en dörra i trollgängt. Det är positivt att du kan inte trolla när du spelar trash. Jag vet. Det är inte din natur. Hallå. Så jävla wrecked. Jakob. Get out of here! Jakob, chilla, jag måste svara i telefon. Okej, okay, tillbaka. Nice. Bra hook, by the way. Thank you. You're a good hooker, Jakob. Fuck you. Sätt en ward där om du kan. Vadå där? Ja. All part of the plan, I just made up. Jag såg inget. Nej, men fan. Man vet aldrig med Lucian, för han kan hoppa som en jävla pajas. Alla Lucian-spelare är riktigt pajas.
Ja, varsågod, du blir inte stunnad tack vare mig. Nej, du heter Jakob. Nästan båda två topp. Jag vågar inte möta mig igen, säger jag bara. Skojar. Jag tror han såg att jag var här. Det är lugnt, jag fick minion. Han har inte ult, va? Nej, han är kvar han död. Han är level 5! Alltså, jag vill döda han typ nu. Pleblord. Jag vill typ döda han nu. Alltså, jävla idiot. Jo, jag märkte det. Jag blev ju stund och kom att dö, tror jag. Nej, det var ingenting. Det är lugnt. Vilken mana, va? Nej. Datan var nyla, knulla. Nej. Sluta dem inte. Käka minnen här då. Åh, guld. Kommer. Oj. Brando, by the way. Alltså. Jo, jag vet. Jag vill inte riskera någonting, så jag flashade. När man vill spela för safe. Pish! Ja, alltså backa. De kommer bli väldigt aggressiva. Nej, säg du. Okej. Det är lugnt att fokusera mig. Ja, jag fick det gå B snabbt i alla fall. Han har bara dött två gånger. Han har fått ett kill också, så att det jämnar ut sig. Han har ingen ult. Nej, och han har ingen HP heller. För och Jakob, vänta. Vänta. Baita dem bara. Låt dem bara. Jag kom. Nej, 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 jag kom. Kan du ta dem? Vi har vunnit. Jag tror inte han skulle göra dig jävla mycket damage, men jag hade ingen mana. Jo, nu kan jag döda dem, men jag vill fan inte pusha ut utanför det här med full minivåg där för fan. Min nacke. Jag kan ju säga med ju sist, det är någonting som vi båda kommer behöva köpa. Det var inte jag. By the way, Lucian har ingen heal.
Jag räknar ut det. När han blev hookad då healade han direkt. Ja, han hade varit död annars. I accidentally did that on purpose. Snacka om att låsa någon i position för Jinx ulti. Jag har heal upp. Jag har blå buff också. Va? Jag har ju blå buff också. Jo, men jag har typ 1 av 4. Så jag vill nästan gå där snart. Deras junglar är i närheten. Jag vet, jag sa att han var i närheten. Han kommer komma bara så att du vet. Där var han. Var försiktig. Jag hade inte riktigt planerat något annat. Men jag vet vart de går. Nu går dragon. Nej, säg det. The long range poke. Ja, Lux. Vi har inte bara en. Vi har halva deras jävla lag. Bra mid och djungel, bra. Hoppen är att någon är så bra där. Ulta Lucien. Ja, jag ska gå efter matchen har tänkt. Jag hinner inte. Jag har bara tänkt försöka farma och sen ser vi. Vänta, vilka fick first hour? Åh, oh, vi fick first hour. SS top. Han är vanligt igen, okej. Vi kör lite mer safe nu, Jakob. Bara för att se till att vi inte blir våldtagna av alla lanes igen. Jag fann 2600 AP. Nice. 108 armor. Så mycket HP kommer det att jag har i slutet av gamet. Ta det här tornet tycker jag.
Hade du träffat en hook hade jag flashat över väggen. Tror får jag passa på att gå B igen. Jag har fan 1 och 4. Vi går och hjälper till med Lucian och de är på väg dit. Alltså, what the fuck händer top lane? Jag vet, men jag har ult om 10 sec. Jag dog i sin chat. Easy game, easy life. Okej. Jag med och plocka. Alltså wow, varför laggar jag? Jag har fått nopp i röven. Och det här jävla internet. Titti eller? Jo, Jakob, kan du bara clear den waven eller? Ser jag ut som jag kan clear en wave, jag har ingen damage. Ja, men jag kommer till dig, Jakob. Just hold the wave, senor. I'm on my way. Om det ändå var en fiende där nere så hade jag gjort en ulti dit, men nu är det ingen fiende där nere. Hon är borta med. Den laggar jättemycket, alltså vad fan är det här? Vem är det som är mid? 4 stycken. Ja, oh, jag fick nästan... Nästan några. Ja, vi hinner inte dit. Är det en Lux? Hon kommer väl åt mig. Ja, oh, Infinity Edge. Okej, okay, ingen ulti på deras. Shinju. Eller Lucian, menar jag. Yes, på. Jo, jag vill bara inte helst gå in i vassa abilities här. Nej, jag höll på att sno igen.
Snyggt. Okej. Ingen såg det där. Såg vad då? Jag fann 3600 AP, Jakob. Let me eat, please. No? Okej. Rota på den. Let me smash. Okej, okay, jag går bort och klär av igen. Wow. Jag flashar iväg! Oj, ont. Ont det gör, ont. Alltså det enda, what the fuck. Jäge. Då ska jag gå med soptunnan, ja. Så jag återkommer om, ja, max 20 minuter. Au. Yes. Vi kan köra en arm igen, alltså. Mot XP och skit. Yes, quest. Yes, mission complete. Yes, jag fick Project Hunters icon, jag har den redan. She ganked me very nice. I did honor Jakob because he was a nice support. Level up.